Hej alla tittare! Idag har jag med mig en väldigt, väldigt speciell gäst. Nämligen Johan Karlsson från Emmaboda. Välkommen! Tack så jättemycket. Kul att vara med. De flesta av er känner inte igen Johan, men han är inget nytt namn för oss som är aktiva här i länet. Men först av allt så vill jag gratulera dig Johan för att du blev nyligen vald till ordförande för Emmabodas lokalförening. Och Johan, han är förmodligen Sveriges yngsta ordförande i Sverige för en lokalförening just för Sverigedemokraterna. Så hur har dina första veckor varit? Det har varit jättebra. Jag har redan hunnit med en massa. Jag har till exempel haft ett styrelsemöte där jag och Mikael tog fram en jättebra budget som jag har fått igenom. Och jag har varit mitt intervjuad av barometern, haft distriktsmöte med de övriga ordförandena i distriktet. Samt att vi har påbörjat vår nya tema och kunna filma in eget videomaterial i Emmaboda på vår Facebook-sida. Ja, spännande. Så första frågan som många tänker sig nu är ju, hur gammal är du egentligen? Jag är 17 år gammal, fyller 18 nu i april. Och går på gymnasiet? Går på gymnasiet, andra året på samhällsvetenskap. Ja, ah, så du vill bli politiker? Emmaboda. Ja, ah, så du vill bli politiker med andra ord då? Ja, det, ja, den ambitionen får jag väl ha nu när jag blivit valt till ordförande. Ja, precis. Vilka frågor brinner du för lokalt? Lokalt? Ja, vi har ju nu, just nu är det ganska aktuellt med en motion som vi har skrivit gällande det här med språkkrav för att få arbeta i äldreomsorgen. Det är viktigt. Det är trygghet också, men det är trygghet på ett annat plan. Kanske inte bara med det här med poliser och brott och sånt. Tyvärr så verkar det inte oklart hur det kommer bli i motionen. De är splittrade i styret i vår kommun. Men det är en sån viktig fråga. Sen gillar jag även utbildningspolitik, tycker jag är viktigt. Ja, det kan jag förstå. Finns det några särskilda utmaningar i din kommun som du tycker att du kan vara med om och lösa? Ja, vi har ju överlag trygghetsfrågor även borde. Jag har ju fått undersökningar, jag tror förra året, och publicerade barometern och undersökning om att otryggheten har ökat bland våra invånare. Det måste vi kunna ändra via exempelvis det här med språkkrav naturligtvis. Det är ju en form av trygghet för de äldre. Men även att vi får upp lite trygghetskameror och liknande på offentliga platser. Där det faktiskt pågår tyvärr lite drogförsäljning och liknande. Och en sista fråga. Har ordförandeskapet gett en mersmak? Ja, det har gett en mersmak för politiken, absolut. Jag fyller 18 i april. Och då vill vår gruppledare att jag ska bli ersättare i kommunstyrelsen. Så ska vi kunna bli roligt att kunna få diskutera politik och debattera lite med folk från andra partier också. Absolut. Tack Johan för att du var med oss idag. Tack så mycket, roligt att vara med.